gör pepparkakor. Han med sprit. Rätt hur du gör pepparkakor. Då slicka köttdeg! Kavel med mjöl! Kavel! Lägg ut mjöl på bordet! Gentle. Mash! Det börjar likna farsan. And the roll! Vad är Sunes julmota här? Alltså ni tar lite mycket mjöl allihopa tycker jag. Ja, jag känner så Mycket mjöl! Vad hjärta! Den har ju lite för mycket på. Klart! Det är där! Ser du hur jävla tjock den är? Liksom, centimeter. Vi snackar fan.